Ja, vi har ju problem ibland när folk heter konstiga saker. Oftast är det då spricker det. Och då börjar vi fnittra. Och när vi börjar fnittra så är ingen av oss som har kapacitet nog att få slut på det där. Ta och titta på det här bara som var förra veckan. Som den holländska politikern som heter Wilders efternamn och någonting helt annat. Det blev väldigt roligt. Alldeles strax. Vi får komma igen. Vi tar lite reklam. Vi är snart tillbaks. Ja, alltså det här eländet kan ju inte pågå för ofta, helt enkelt. Jenny Jägerfeldt, legitimerad psykolog, författare, föreläsare. Mm. Vad är det som händer? Alltså, vi tycker ju ändå, vi har ju gått på universitet många år och är gamla och rutinerade. Vad är det som händer? Och ändå händer det här, ja. Alltså jag tänker att när sånt här händer så är det ju, då kan man ju, nu kommer jag in som en glädjedödare här. Många tycker att det är väldigt trevligt när ni är så här glada och skrattar, men vad det tänker på det som ett problem, så måste man identifiera situationen, vad som händer här. Det är ni två, det är det återkommande. Ni sitter här i den här studion och det är någonting roligt som händer. Oftast är det ett namn. Vi har några grejer. Skulle ni vara med någon annan, alltså någon annan partner här då, då kanske ni inte skulle skratta lika mycket, utan det är ju situationen. Ja. Och ni kanske också kommer tänka på tidigare situationer där ni skrattar. Sådär. Så att det, liksom, det blir lite återupprepande. Och problemet är ju att man tänker på den här saken om och om igen. Och sen börjar man ju skratta också för att man skrattar. Då skrattar man ännu mer. Du börjar ju så här, då vet jag att det är kört. Ja, du börjar skylla på mig nu. Sen började du tala om vilka olika bilder i huvudet du fick av det här specifika namnet som vi talade om. Ja, skärt bilder, så jag såg skärt i kostym. Ja, men, då gör ju inte saken bättre. Nej. Och ni sitter ju liksom lite risigt till. Jag menar, händer det här på något annat ställe där man skrattar olämpligt, då kan man ju maskera det som en hostning, till och med kanske som gråt ibland, gå ut på toaletten. Det kan ju inte ni riktigt. Ni försökte överföra det till reklam och sådär. Ja. Men då finns det några tekniker som man skulle kunna ta till. Ja. Och det handlar faktiskt om att blockera ut det här roliga som man tänker på, att sluta tänka på det. Så då finns det lite, för man, om man tänker så här, nu ska jag inte tänka på det här, det funkar ju som bekant inte. Nej. Utan då får man liksom tänka så här, och då antingen så kan man blockera ut det genom smärta. Man kan nypa sig själv i handen. Jag ska slå dig i huvudet nästa gång. Ni kan också slå varandra, kanske lite osynligt. Ja. Jag tänker på, jag har ju hört i alla fall att det finns män då som tänker på fotboll för att inte få för tidig utlösning och så vidare. Är det samma teknik? Det är lite samma teknik. Just att man måste få det, till exempel då den stationen, det upphetsande ur huvudet, och i det här fallet är det roliga ur huvudet. Och det går inte som sagt att nu ska vi inte tänka på en rosa elefant, då gör man det. Utan man måste tänka på något annat. Så att det, och sen kan man använda sig till exempel av som en sån grej, att tänka på någonting annat. Någonting väldigt sorgligt skulle man kunna tänka på. Men då måste man verkligen gå in för det. Alltså leva in i det här sorgliga. Det är ju så lynnigt, va? För nu kan man ju säga skärt Wilders. Ja. Skärt. Ja. Vi får inte fnitterspel. Nej. Men ibland plötsligt. Det är också att det är så tidigt på morgonen där. För just det. Man är det kanske lite sömnbrist. Ja. Men jag tror att många som lyssnar har ju varit med om det här någon gång. När man sitter och det kanske är något jättesorgligt som en begravning. Eller man ska lyssna på någon på en föreläsning. Man får absolut inte börja skratta. Nej. Och så kan man bara inte låta bli. Och så kan man faktiskt inte låta bli. Det finns ju ett visst tillstånd som heter pseudobulbar. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad det hette. Pseudobulbar effekt som har att göra med det, är ofta man har någon typ av neurologisk sjukdom, och det tror jag inte att ni har. Och då kan man ha problem med transmittersubstanser och få det här ofrivilliga skrattandet. Men ganska många har varit med om det. Jag har själv varit med om det i en kyrka. Väldigt olämpligt att man liksom skrattar. Men som sagt, ni sitter ju lite dåligt till för att ni har en kamera direkt på er. Mm. Men man kan också testa olika typer av så här matematiska problem. Ta 1000, dra bort 7 igen, dra bort 7 igen. Problemet är väl om ni fortfarande också måste prata. Ja, det är ju det. Ja. Och vi får inte börja gråta heller för att vi tänker på någonting som är så sorgligt. Nej. Den där smärtan, om jag sopar till dig här. Ja, då kommer jag ju bli arg. Ja. Det blir en annan sorts känsla. Du får sopa till mig. Ja. Jag blir inte arg.
Men ska kunna nypa liksom sig själv eller den andra i låret? Om ni liksom är beredda på det, ni har det som en lösning. Lite osynligt så här under bordet eller så. Men det finns ju också någonting... man bygger en gemenskap lite grann också med de här attackerna. Om man är kompisar som får ett snitterspel ihop. Ja, precis. Jag tänker egentligen inte att det är jätteproblematiskt. Det skulle väl vara om ni pratar om något massmord eller så här, och sen börjar skratta, då blir det förstås jätteproblematiskt. Men om det är, ni ska rapportera om någonting som inte är så dramatiskt. Panikkänsla, vad hemskt. Vad fruktansvärt. Nej, men det har aldrig hänt. Det är att någon heter något kul. Chubais, ryske ministern eller... en tyfon eller Bert Wilders eller något sånt. Och då vet ni det innan. Men kanske en annan lösning skulle vara att den andra inte sitter bredvid just när ni måste rapportera om den grejen. Ja. Att till exempel Stefan står borta och saltar lite. Kolla, nu börjar jag. Jo. Tusen minus... Aj! Ja, nu blir det tramsigt. Jag ska bara kolla om det... Ja, var med. Ja, nej, men absolut. Men det här med att räkna tror jag också är väldigt bra faktiskt. Ja, man kan också andas, försöka andas 993. Ut all luft man har ur magen. Mm. Och se om det kan få skrattet att stilla sig lite. Det är svårt. Det är svårt. Ja. Mm. Lycka till. Det här tack med att slåss tyckte jag var en dålig idé faktiskt. Åtminstone så hårt. Ja, men det funkar ju. Tack så mycket Jenny för att du kom hit och tog dig an detta möjligen perifera problem, men ändå dock så men ändå. Ja.